på att göra mål eller? Kan vara det. Fel kasse dock. De sätter igång spelet snabbt också. Det är faktiskt kul att se alltså lag som inte drar ner på tempot och Michael bjuder till lite. Ja, fast ja. Bollen var dock av en annan grad så att säga. Spela lite mer till den närmare spelaren istället för att försöka slå den här avgörande. För det, vi ser ju att även spelarna reagerar på det, tala om honom att ta det lite lugnt. Och absolut. Han fick ju och det etablerat spel istället för att slå den här läget innan då, som du uppmärksammar dig på. Ja. Det här gör han bättre. Spel här av Dahlgren. Power driver förbi, skjuter och målvakten är ute. Riktigt nära där. Ja, fast han vart ju lite störd där. Så han kom lite ur balans i alla fall. Oj, in bollen mot, tror det var Burwa och Nick helt fel och de fick en kontring på den nästan. Så det är lite oroväckande. Man ska kunna sätta de flesta passningarna och speciellt i sådant play det ska alla sitta. Du, han har steget den här majs. Ja, det har han verkligen. Riktigt sånt där afrikanskt steg. Absolut, och det är ju det som alltså han har ju fort säger att han kan vara lite utsluten. Och det är ju skönt att ha en sån som Mambo i laget just i det läget. Att han fungerar som en farbror så att ge han direktiv. Och jag har sett dem på träningarna och det är liksom Mambo hjälper han. Ja, där har vi ju en slipad fotbollsspelare. Fatal. Ytterst vackert spel med den. Nej men du såg ju där vad Rasmus Krötte med. Han går förbi sin försvarare och så försöker han sätta den här långa. Ingen eller inte. Det såg ju faktiskt ut av. Nej. Eller man får väl göra det, men målvakten får inte ta upp den här. Det blir inre frispark där situationen har tagit. Fint spel där. Han tar det alldeles för lugnt. Driver dock förbi, hittar inlägg, men det är lite för kringigt. Där ska bollen in direkt eller avslut direkt. Ja, för problemet när det blir så är att i den första situationen så går ju alla spelarna mot mål. Så att han inte har varit särskilt bra, då höll han där och kände att ja, men jag kommer inte till en rätt när jag får spela på positionen utan jag ska spela högre upp på mittfältet. Och det får han göra nu. Han gör ju det bra, det gör han. Men jag tror att många ser honom som en bättre som mittfältare. Ja, det handlar väl om man inte är Cholo och kan skjuta med båda. Men det är ju inte många som kan det. Nej, bara jag och Cholo. Och sen någon toppspelare till. Publiken får lite liv igen. Ja, det var ett bra läge där. Bra skott, men tätt utanför. Det luktade mål där. Ja, det gjorde det. Ja. Blandat med lite cigaretter. Det är en fantastisk doft. Absolut. Michael gör det där väldigt vackert. Framförallt Guterstam då. Och Dahlgren försöker spela sig igenom, men det sista som blir fel eller kommer man inte riktigt igenom. Och det har varit lite slarvigt spel från båda lagen som faktiskt har resulterat i målchanser. Dock ingen har vi kommit runt på, inte vänsterkanten, det är så jag vill ha det sagt. Ja. För du ville ha Rasmus som kom på överlappen. Mm. De har gjort det ganska väldigt bra förut, han och Burwa i samarbete. Men jag tycker också även att jag tycker att han det känns inte riktigt som om han trivs ute på en kant. Det var Mike där som krossade över till andra sidan.
där Burwa Nouri plockar ner bollen väldigt fint. Vi pratade om att vara lite småfarlig, skapar ett läge för sig själv, men blir lite för jobbigt ensam mot alla Dalkurdsspelare. Mirza. Ja, snabbt avväpnad. Rasmus som kommer på offensiv plan här, var roligt att se. Överlapp direkt och direkt får han läge och slå in den. Snett bakåt till Mirza. Men Mike som är trött, han är utanför spelet. Alltså, vi säger det återigen, det kanske låter lite tjatigt men han... Och det är Mike som går på avslut där. Kliver förbi sin försvarare och skjuter nästan i högra krysset. Men det verkar bli hörna utav det hela. Det var touch va? Jo då, det var en touch på Frej-spelare. Jag såg dem, Elma var jag och kollade, de hade lite tur. Tur mål. Bravo! Just nu har vi kanske tre mål bättre. Det där sista är ju den här. Men borta. Tempo grönt, kom igen nu! Up med tempot.
Vid sida.